sak som är bra med T4 det är att det är en ettårsutbildning och det har mycket praktik. Och det gör att man får en bra inblick av hur det är att vara i arbetslivet och de här företagen som har samarbete med skolan som är rätt många. Jag har cosplay som hobby, vilket är att göra dräkter till fiktiva karaktärer bland annat. Och det som är jättesvårt med det för många och därför AM har blivit så nischat inom det är att det är svårt att göra symmetri. Så att när jag fick upp ögonen för AM inom cosplay så tyckte jag att det var fantastiskt. Och jag ville lära mig mer av det för att det är så pass användbart. Delen jag håller framför mig det är en headtube och den sitter fram då på själva brädan. Det här arbetet sker i samarbete med ett företag som specialiserar sig på aluminiumprofiler. Och deras inställning till AM har till en början varit att det faktiskt inte har någon funktion för deras verksamhet och de gör så stora volymer. Men det här arbetet har faktiskt visat att det kan faktiskt vara väldigt användbart med AM då man snabbt kan ta fram prototyper som i det här fallet kom redan första veckan. Så AM är verkligen något för alla. Additativ tillverkning är ju väldigt användbart, tänker jag då. Alltså, även från ett utvecklingsperspektiv. Eftersom att om man ska få fram en produkt så vill man ju kunna göra olika prototyper och liknande. Då har ju AM gjort en väldigt stor fördel i att man kan få snabbt produkter och kunna testa sina idéer i ett tidigt stadie. Och därefter göra förbättringar. Jag ser en stor fördel med den 3D-tekniken vi har blivit erbjudna här är att man kan göra komplicerade modeller. Till exempel det här bäckeskuvudet som är printat i ett enda stycke. Men även att man kan egentligen göra helt fungerande prototyper och modeller redan på en enda körning.